God jul i vårt Coop-skjul! Jimmy här, vem där? Självklart föredrar vi det lokala för det globala. Nästan hälften av vår färskvaruförsäljning är ju från våra lokala leverantörer. Fann du ingen tröst i höst? Hoppas vi snart, det blir vår eller norr. Våra lokala leverantörer vi vill höja till höga skyar, från riksgränsen till Piteås byar. Va? Ja, kan du komma till mitt kontor? Ska visa upp lite närproducerade grejer. Och du, säg inget till Thomas. Han blir så upprörd då. Kopiöst kul, jag kommer! Aha, kära Elinor, du som är så älskvärd. Gör dig redo för en lokal, närproducerad upptäcksfärd! Åh, min nyckel jag lyckas glömma. Ja, min andra jacka tömma. Nu ska du och Coop Thomas plocka ihop en närproducerad julklapp till två av mina homies. Och här, korv utav blod, den är ju säkert jättegod. Och för att slippa en massa tjorv så har vi flera olika korv. Och av detta skinkspad kommer jag bli kopiös glad. Så här kan man ju också skylta med svinigt god kalvsylta. Och till alla mina homies vill jag vinka. Du kan ju även vinna en julskinka. Kom igen nu så går vi. Ja du Elinor, nu är vi ju klar med den här kopiöst fina julklappen. Nu måste vi gå och kolla hur Jimmy Boy mår. Take it away Elinor! Tagga Piteås grymmaste lokalpatriot som förtjänar den här fina lokalproducerade julklappen. God jul önskar jag Elinor och Thomas! För en lokalproducerad jul hos oss på Coop. Hej, ni är ju kopiöst bra! Självklart kan du även vinna en vegetarisk julklapp. Mera, mera, mera.